Jag höll på att säga olla, men jag är ju faktiskt inte i Spanien. Ja, Grekland alltså. Woohoo! Och det passade så himla bra. Det var någon som skrev så här: kan inte du ut videoinlägg från Grekland? Och tänkte jag, jo, det är klart att jag kan göra det. Och jag hade tänkt att min nästa videoinlägg skulle vara så här casual, osminkad, kanske ofixat hår. Bara för att visa att fasken jag brukar inte heller sminka mig varje dag. Ja, det får bli lite olumul. För jag tänkte så här: på riktigt, vem orkar fixa sig när man är utomlands? Det gör man ju inte. Eller? Jag gör inte det. Kanske så här dra på lite mascara när vi ska gå ut och äta på kvällen. Så, ett videoinlägg när jag har no makeup, no hair, tänkte jag säga vad jag har. Alltså jag har fått så mycket soleksem. Vi tar en liten rundtur av hotellet så får ni se hur det ser ut. På Sun Prime heter hotellet. Det är ett hotell för vuxna, tänkte jag säga, men inga barn under 16 får vara här. Vilket är väldigt skönt, inte för att jag inte gillar barn. Det finns gym, det finns så här massa så roliga träningsklasser eller pass eller vad man nu säger. Det finns massa god mat. Det är varmt och skönt, det finns hav, det finns pool, det finns sol. Allt man behöver på en semester helt enkelt. Ja, som ni ser så kan man ju säga att jag inte har fått så jättemycket färg. Jag vet inte. Ser jag brun nu? Kolla, en sån här ascool leopard salong. Salong, en skitcool leopard salong. Inte klar med den. Fasingen är ens i fokus här. Shit, jag ser så jäkla dåligt. Och om jag ställer in på autofokus då låter det så här. Jag blir så nojig av att någon så lyssnar på mig. För att jag är fortfarande så här, så jag skäms lite. Jag skäms inte över bloggen, men jag skäms här över att prata. Stå här och prata med mig själv. Det är inte så jättenormalt kanske. Och igår när jag skulle ta så här. Jag tar ju typ alla bilder på mig själv här. Själv. Så att jag bygger någon form av stativ. Lite överallt här i området. Sätter mig framför den, det stativet. Och posar så här. Och folk går förbi och bara, what the fuck? Vad gör hon? Står hon på riktigt framför sitt stativ i bikini och posar? Men ja, det är mitt jobb, vad ska jag göra? Jag tycker att det är kul, men just vid sådana tillfällen kan jag tycka att det är lite pinsamt. Här står jag och pratar med mig själv. Nej, okej, det var så kul igår. Det var ett par så här, som satt ute vid solstolarna. Då skulle jag gå ut, bygga upp mitt lilla stativ. Och ta en bild på mig själv i min andra, min rosa bikini. Ni har säkert sett bilden. Och jag försöker vara så diskret när jag gör det här. Jag gick ut sent för att alla skulle ha gått. Så att jag bara kunde posa hjärnet och skita i att någon såg. Det är riktigt, alltså det är riktigt vetenskap här. Jag smyger ut med min kamera typ så under jackan, tröjan som är på mig. För att ingen skulle se. Och det är mitt lilla, jag har ett pyttelitet sånt här stativ, ni vet, som man kan rulla, vrida på och vända på och liksom sätta vart man vill. Satte ut det mellan två solstolar så att det inte skulle synas. Så att, och så här låtsades jag sitta där lite diskret och bara, som tack, alltså tur var så här med min dosa så jag slipper springa fram och tillbaka. Satt där och bara, klick. Ja, jag sitter ju bara här och solar. Det är ingen sol nu, men ja, alltså. Här kan vi sitta, chilla lite själv. Så såg jag när de bara började kolla på mig. För att jag bytte ju typ, jag satt typ i poolkanten och så bytte jag poser hela tiden. Men de såg ingen kamera. Så jag satt där och bara klick, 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 klick. Och först så satt bara tjejen och kollade på mig. Men efter typ en halv minut så satt bara killen och tjejen och bara, vad är hon kör? Och egentligen är det inte pinsamt. Och jag förstår liksom inte varför jag tycker att det är så jobbigt. Men jag vet inte, det känns så konstigt att sitta i bikini på en poolkant och liksom bara, kolla på mig, jag är så snygg, jag tar en bild. Så blir bilden skitfull. Och där sitter jag och försöker se ut som att jag bara sitter och solar utan sol. Vet att jag har gjort en så här frisyrvideo om snabba frisyrer. Ska vi fula frisyrer istället? Okej, jag kallar den här frisyren. Ja, men den här var snygg. Kelas, det här kommer vara min signaturfrilla från och med nu. Kelas krusidull. Alltså mitt hår är så äckligt efter de här veckorna, jag har varit 3 dagar. Ska jag se ut så här resten av videon? Kommer ni tycka om mig då? Så här kan man ju se ut. De som kollar på den här för första gången, de kommer bara, shit, hur fan kan hon ha följare överhuvudtaget? Hon ser ut så här. Ja, men det ska jag tala om för dig att
Det är inte många som klarar av att ha den här frillan och ändå följer det. Nej, men nu ska jag ta min snygga frilla och introducera den för Grekland. Och jag tror att den kommer gå hem, tror ni det? Jag hoppas ni gillar mitt hotell och jag hoppas att ni gillar mig. Nej, jag skiter faktiskt i om ni gillar mig, men bara ni gillar min frisyr så är jag nöjd. Hejdå! Grekland säger hejdå!